Tjusningen med cyklandet är kraftigt överdriven. Trots att kanske cyklaren nog är på offensiven. Där i fri natur han tager de pedala kliven. Optimistiskt blir han som förebild beskriven. Nyttjande det sundaste av färdalternativen. Men tyvärr, den tjusningen är kraftigt överdriven. Cyklaren blir ofta lämnad ensam, övergiven. Kämpande bland bilarna, en bitter strid på kniven. Vinglande i motvind som om vore han på driven. Flåsande i backarna, till slut helt stilla bliven. Snuvad på konfekten som den gamla detektiven. Tuggande besviket på den suraste oliven. Tvingar att helt sonika gå ner på defensiven. Och förpassa cykeln till historiska arkiven. Stryka ordet cykel ur de vana substantiven. Sakta tugga i sig denna sanning så uppgiven. Som modern transportmetod är cykeln efterbliven. Och dessutom är dess charm förskräckligt falskt beskriven. Tjusningen med cyklandet är kraftigt överdriven. I väntan på nästa OS! Tornado! En tittarstorm! Dagens mor i skutan. Vad håller mor upp och ångan med idag då, kan tänka? Ja, det ska jag säga, annars man ser väl jag stånka korv. Det är inte ett alldeles för surt arbete åt mor, tycker mor. Nej, det ska jag säga, annars man ser väl. Den dagen jag inte kan stånka korv, då får vår herre bädda pinsuffa, för då får han främmat. Säger du det, lilla hon? Ja, det är allt bra surt virke i mor i skutan i alla fall. Blänger du för en snus? Ja, det länsmans jävel, det skulle sparka fett, tror du det rätt? Ska jag mosa eller gör du det själv? Mosa han, jag stonkar ju för helvete! Ska du ha den i naven eller i armhåla? Nej, ta skinkväcket, det tutar det värst. Ja, så det är den dagen idag, ja. Ja. Boom! Så där då, fattar ni? Jag vet inte, han rinner tror jag. Ja, jag har fått pressa då. Ja. Vad vill han då, länsmansjävel? Han kommer inte hit för att mosa snus. Nej, men jag drar på ett. Det är ena lite kuligt. Och kan bli skarp. Pff. Ut med skiten nu, länsmansjävel. Jag står vid. Ja, jag har en plinten framme för att hoppa. Kom ut att nu innan stånket slår sig. Jo, det höjtas som att mor i skutan tar emot bockfrämmat och gäldar mot silver. Nej, det var det tjockaste. Vem springer med sånt? Kan jag inte säga, förstår du väl. Men hur är det? Så länsmansjävel ville ju gärna veta. Ligger det korn i höjtet? Det ska jag bara säga, länsmansjävel. Jag stånkar korv och vänder mossa, böjer gräs och eldar päron och tvättar knutar och spiller lort och krymper rök. Det hinner ingen fan med bockfrämmat. Spörar han inte det? Han dummar än en feltrummad gris. Ja, tar det skåp. Vad har du fått i alla fall, mor i skutan? Men hon får stanna sig lite. Trycker jag för hårt på sanningen, spinner det ljud.
Skulle jag spela ljud? Nej, den är allt ute och halkar, länsmansjävel. Ja, jag vet inte det, ja. Rena öga har sett silhuetter knusla hit när det märkas på en kvälla. Nej, nu runkar bävern blindlort. Vem ser de rena öga om jag får skava? Kan jag inte höjta klämmer om du också, mina mor? Jag har ju tystemöste. Åh, det är inte mycket råg i den gobbaryggen. Det är bara avföring alltihopa. Jag pumpar nog fram vems öga det är. Det är länsmansöga eller väst. Tjocka, kladdiga länsmansöga, jävla! Stanna sig nu, mor, i skutan så jag inte blir ful. Då hamnar du i låshuset, det vet hon. Skrämma en stackars ofalsk med låshus. Han borde halvsulas. Men jag har ett förslag om att ha nerver över och ta emot mig. Tar hon emot? Ja, ja. Jag låter lagen ligga i osotad spis om hon håller mig med ett saftigt hästaklaps om lördagar. Lassa mig nu utan det är så han har stavat fram ett. Va? Vad tutar hon? Vad är det avsatt? Avsatt? Ja, kan jag stilta hit sjuan lördag eller? Den blankaste mössa har de största lässa. Vad skedar hon för? Packa sig hem till länsmansjävelkärringar nu innan jag skjuter skinkorna av hon. Ett litet rötterök kallar hon stålmässa och släpper springa här och gnaga. Hon ska inte spela lort på min kärring, det är inte ren att tuta själv. Mitt tuta är nog ren så det stör sig. Men länsmansjävelkärringars tuta skulle han nog gasa blank innan han styltar runt och skvätter bläck på tvättat folk. Ja, så hon greppar sig tvättat hon. Men var kommer lortet ifrån då som hon dränker andra med? Går han hem och smyger i egen häx så ska han nog få sig på bockfrämmat så ögra blänger färdiggroda till slut. Plockar hon mig på att min kärring skulle hålla med bockfrämmat? Höjtet går ju, men det ska han inte röra i. Ska inte jag röra i om min kärring kastar trynet till andra? Hela jordkul är ju full med gobbaflanar som tuggar och siltar på allt som har två ben och tutar för att få klämma dit sin lille böngrod och spilla sitt gobbagägg. Det är trögt att hålla emot, ska han veta, för ett lättskapt kjolflöte. Till slut så vränger den sig. Och min kärring har vrängt sig. Det är det hon står här och lovar alltså. Nej, men mossebytarna och skorstensfula och plattelöparna har ju surat lite när de har hälsat in. Så den kan ju spöra ihop i kana själva, men är rätt skurad. Nej, nu blir det låshus och vattenbulle för länsmansjävelkärring och gammelsvettad magbänk för hela bockflocken. Det ska jag bli länsmansjävel för! Ja, ja. Kärringar väver myror i gobbens byxor. Kom igen nu, jävla korvastång, så det blir någon korv till jul! Don't do it, Dr. Jekyll. I have to do it, Sarah. Huset i Rostock och globala dressyr-GM för lättfotad sällskapshund med förare. Och det här är de tre domarna vi ser i bild nu. Milbard, Felsen, Pelsen, England, Gladiolus, Green, Green Grass of Home America och Turan och Breschner från resten av världen. Vi har kommit till finalen i fria pipinettmomentet och först ut är Benny Mosse från Norge med en dansk sportlobb.
Den danska sportlobben kan ibland vara svårdresserad med den här. För han poäng för att han står still på rätt ställe lagom länge. Han kan sitta också, det får han också poäng för. Och så ett litet trix på slutet. Jo då, det var ett trevligt program. Men han får väl inga poäng för sortinen. Den var kanske enklaste laget. Marianne Mus från Ceylon är nästa deltagare. Hon har en bengalisk mellanflopp. En överraskande tröghund. Bäst lämpad för rast och vila. Men där får han i alla fall poäng. Och så tar han upp på dem och försöker få dem att vinka. Det tyckte inte domarna om. Oj, där slet han sig. Det var verkligen inte bra. Nästan pinsamt att försöka få upp på dem igen. Men han vill inte. Domarna väntar otåligt. Oj, där slet han sig igen. Så pinsamt. Domarna bläddrar i sina block. Hon får göra en snöplig sorti och får bara en cirkel som tröst. Pomeroy Twilling Tweed från Basutoland ser vi här med en plattfotad doppler. Det är tydligen meningen att han ska hoppa. Men det vill han inte. Han tittar oförstående på sin husse och tänker förmodligen på korv. Men han får ändå höga poäng för sitt utseende och sitt lugn och för att ha behöll sin värdighet genom hela framträdandet. Så har vi Milano Bard från Kanada med en oborstad besserwisser. Ett elegant par som gör en perfekt piruett med så med dold koppelväxling och får höga poäng av domarna. Abel Adelsbade från Panama med en framgökad Voigtländer kommer näst. Han matar hunden men imponerar naturligtvis inte på domarna. Att äta tror det vara det mest centrala som existerar för en hund. Och mycket riktigt tappar domarna också intresset, men så rycker han upp sig och gör en festlig sorti och får 36,0. Sebastian Lupino från Dixieland med två stora softtaxar. En festlig kille med hejigt temperament. Problemet är bara att husse själv oftast är roligare än sina hundar. Men domarna har roligt, speciellt den engelska domaren. Det här tilltalar honom. Åh, han gör sin galna sorti för en skidlöpare, det högsta man kan få. Och så kommer Bollfrans Nakenbad från Singapore med en liten lassetasse. En skarp hund med egen vilja och egna åsikter. Låt sig inte hunsas hur som helst, det ser man tydligt här. Husse får springa medan hunden undrar vad det är frågan om. Och där avviker han, det var inte bra. Han får lämna podiet, husse gör allt för att locka honom tillbaka. Oj, en sån sorti och ett kryss från den amerikanska domaren. Doktor Krasse från Västfalen med en badhund kommer här. De har ett gediget dressyrprogram och får redan där domarrespons. Och nu gömmer han sig och vill att hunden ska hitta honom, men det vill inte hunden. Han ropar. Men hunden tittar åt ett annat håll och doktor Krasse blir arg och skäller på sin hund. Men domarna tycker om det och doktor Krasse blir glad igen och kan göra en yster sorti som han dock inte får några poäng för. Fido Padda från Mellanöstern med en tyken tvärterrier ska vi få se nu. Fido är en noggrann husse med järndisciplin på sina hundar i vanliga fall. Men den här verkar dock inte vara riktigt med på noterna. Trots att husse visar står hunden helt frågande. Nu tar husse fram instruktionerna och visar pappret. Kan hunden läsa? Nej, det kan han tydligen inte. Domarna skruvar på sig och väntar otåligt på att något av vikt ska hända, men det gör det inte. Hunden förstår uppenbarligen ingenting. Det blir en snopen sorti och förmodligen mycket spänd afton för husse och hund. Det är inte roligt för dig, i afton. Och mycket riktigt också en dödskalle, det sämsta man kan få från domarna. Oj, han snubblar redan på väg upp på podiet. Ove Vove från Strömstad, det är en torr Holtzhaus han har med sig. Det där gjorde ont, men hunden verkar vara bra. Det blir också uppmuntrande poäng från domarna. Det var ju skönt. Och så det stora numret, hunden ska titta vädjande på domarna och det fungerar, vilka poäng! Det där var en uppvisning i den högre skolan. Oj då, sortin fick jag nog inga poäng på. Nej, just det. Och så den sista deltagaren, storfavoriten Joakim Jedda från utlandet med en äkta dvärgchock. Se så fint de rör sig tillsammans. De går på samma sätt åt samma håll och tänker på samma sak. Och vilka poäng de får. Det här programmet heter Lilla promenaden och det är hunddressyr av högsta klass. Poängen regnar över dem. Hund följer husse, hund följer husse. Så ska det se ut. Ännu mer poäng. Det är bara att promenera vidare rakt upp på prisbollen och hämta guldmedaljen. Domarna är lyriska och vi har fått en ny, mycket värdig segrare, Joakim Jedda. Hans äkta dvärgchock. Vill du ha kaffe? Mm. Kaffet är klart. Jag har redan druckit. För dig som själv vill bestämma när du ska dricka kaffe. Tornado, det fortaste kaffe som finns. Det var jättegott. Så här fort går det för Sten Jonsson när han springer i ett par joggingskor av traditionellt märke. Och så här fort går det när han sätter på sig ett par Tornado. Vad skulle du välja om du var i Sten Jonssons kläder? Hur menar du? Ska jag ha hans kläder? Det är för mycket sport på tv. Får jag höra frågan en gång till? Vad skulle du välja om du var i Sten Jonssons kläder? Sten Jonsson? Alla är inte lika snabba. Men du kan få hjälp.
Tornado. En sko för dig som vill komma i kapp. Vi segrar här kanske. Ja, jag spränger här. Och hej! Jajamensan. Ja, herrar. Ja, jag tar väl. Den var lite kort. Ah, jag räckte inte till det. Ja. Ja, vi ser här. Ja. Ja, det är igen. Ja, det är igen. Skägg. Oj, där. Mäter du? Lite bättre. Lite trött. Ja. Ja, den måste vara. Ja. Vem ser den? Det är din. Ja, vem är? Ja, det är jag. Ja. Och du orätt. Ja, grattis då. En poäng. Ja. Får jag vara med? Ja, vad säger ni? Jo, ja, det är klart. Visst. Ja. Då börjar vi väl om då. Ja, det får vi. Simon heter jag. Hej. Karl-Åke. Östen. Filip. Hej. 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 Ja, då kan väl du börja då, Karl-Åke. Hur gör man? Jo. Det gäller att komma så nära den här lilla kulan som möjligt med de stora kloten. Ja, Karl-Åke, försök nu lägga dina klot så nära den där lille som möjligt. Aj! Vad i herrans namn har ni för er? Stora vuxna karar, har ni inget vett? Att hålla på med en att spela kula som de värsta småungar. Att inte skäms. Aj, vem fan var det? Jag sa var det ni den jävla dåldrivare. Arbete orkar inte med. Men de här kloten sprider omkring som den värsta dyngspridare. Men är du slut med det? Vem ser det här? Mitt. Vill du ha tillbaks det? Ja, det är alldeles nytt. Detta land har en annan kultur. Där får han spela i fred och blir inte ibland motad bort utan någon som är sur. Där finns det ingen som häpet förvånas och tror sig se fel. Där kan en gentleman utan att hånas få spela sitt spel. Där finns det fransmän som kan alla knä. Här finns Karl-Åke som inget begrep och måste träna. Där finns det fransmän som vet hur man ska böja knä. Detta land är något annat än vårt. Herrar i baskrar och klot i sin hand håller på. Överallt
ett spel som är svårt. Där slår en yngling i väg veteranen och ler. Seger visst. Nästa sekund är han borta från planen och har blivit sist. Där finns det fransmän som spelar i ett. Här är Karl-Åke som hamnade snett och inte kunde. Där finns det fransmän som träffar den där lille runde. Alla har klot och de tillhör det bulgala folket. Vi har tagit den allra bästa Coca-Colan och hällt upp i en roligare burk. Tornado. Och på så sätt skapat Tornado. Det bästa du druckit sedan mammas bröst. The real way's got a real taste. Den otroligt rike skeppsredaren Pesos sagolikt vackra dotter Gwendolyn är dödligt förälskad i oljemiljonären Chuck Doberty, som i sin tur inte vet om att han är utsatt för Pesos moder, den vita chokladdrottningen och Boys lömska dubbelspel som går ut på att snärja Chuck Dobertys morfar Sack i syfte att komma åt Lady Buttericks juvelsamling. Samtidigt försöker Lady Butterick, som är Chuck Dobertys morfar Sacks tillfälliga älskarinna, att ta livet av Chuck Dobertys före detta hustru Piffo Puffos pudel, utan att veta att Piffo Puffo har ett förhållande med Chuck Dobertys morfar Sacks älskarinna Lady Buttericks syster Pluto, som i sin tur försöker förföra korvbollsspelaren Kantos, som är grek och inte fattar något. Detta är inte ens några av ingredienserna i tv-serien Tornado. En virvelstorm av intriger, svartsjuka, passioner, svek, romantik, peruker, möbler, kroppsdelar och inte ett enda sant ord. TV-serien Tornado sänds i alla kanaler jämt. Alltså, jag vill visa att konstbegreppet uppstår i betraktarens öga, va? Va? Förstår du mig? Alltså, att allt är konst bara man betraktar det som konst. Att skönhetsupplevelsen är subjektiv. Att förstår du mig? Hur länge ska vi hålla på och komma med examples? Va? Va? Förstår du mig? Ja, jag förstår dig. Vi kanske kan gå runt här i ditt galleri och titta på den konst du har producerat. Nej, säg inte producerat. Det låter så fabriciellt. Alltså, jag producerar inte min konst. Förstår du mig? Ja, jag känner, jag leker, jag mjukar fram mina verk. Det är en ömsesidig process mellan, förstår du mig, där jag är den ena parten och, förstår du mig? Jag tror du har sagt en gång att din konst är dina sinnens vilda lek med jordens tingeltangel. Har jag sagt det? Ja. Fy fan, vad bra sagt. Det ska jag komma ihåg så jag kan säga det fler gånger. Vad sa du? Sinnas... Nej, det var du som sa det. Ja, men vad var det? Dina sinnens... Nej, dina sinnens. Va? Dina sinnens... Mina sinnens? Ja, alltså, din konst är dina sinnens vilda lek med jordens tingeltangel. Fan, vad bra sagt. Har du inte med det? Jo. Men ska vi inte gå runt här och titta lite? Här till exempel har du ett helt vanligt paket med djupfryst fiskgratäng. Hur menar du? Vad vill du säga? Förstår du inte? Nej, inte riktigt. Alltså, allt jag har gjort med den här är att jag köpt den alltså. I affären. Förstår du mig? För egna pengar. Beskattade pengar alltså. Förstår du mig? Och så har jag ställt upp den här, va? Förstår du mig? Nej. Alltså, mitt syfte är att väcka en känsla hos betraktaren av ofullkomlighet. En aha-upplevelse alltså. Förstår du mig? Nej. Alltså, vi har ju en strävan, va? Vi människor. Att få det fint och pyntat, va? Och då vill jag visa det absurda i det. Förstår du mig? Den yttersta konsekvensen vi hinner inte med. Förstår du mig?
Nej. Vi måste köpa det färdigt, alltihop det fina. Och då blir det djupfrysta paket på det här viset. Va? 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 Förstår du mig? Nej. Alltså människans vilda jakt på livets lyckade delikatesser, va? Va? Och så finns det bara djupfryst form. Det är en symbol, förstår du mig? Nej. Fattar du ingenting? Det bygger ju på att du ska lägga till lite själv. Jag kan ju inte gå med och förklara allting för dig. Konstupplevelsen uppstår in i huvudet på dig när dina sinnen upplever det här paketet. Förstår du mig eller måste du opereras? Ja, men du har kallat den för måltid i nutid. Men det finns ju inga människor som äter. Men för helvete, det är ju vi som är de människorna. Vi som vimlar omkring här i galleriet. Vi är en del av konstverket alltså. Vi kompletterar och fulländar vår egen bild av vår egen ofullkomlighet. Vi gör själva konstverket klart och blir en del av det samtidigt som vi betraktar det, förstår du mig? Det är ju denna paradox som blir rörelseenergin vid momentet, den potentiella kraften i själva konstverket. Förstår du mig eller måste jag skicka dig på kurs? Jag vet inte. Alltså, om jag skulle köpa ett paket fiskatäng, då skulle det inte bli någon konst alltså. Eller? Vi får inte blanda ihop det här nu. Det är väl ändå jag som är konstnären. Det är jag som gör de svindlande sprången i fantasin och formulerar känslan och förlöser idén till en begriplig bild för betraktaren, det vill säga du, så att du berikas och får en upplevelse av hög konstnärlig kvalitet. Förstår du mig? När jag köper fiskgratäng och visar dig, då blir det konst. Men att du skulle springa iväg och köpa fiskgratäng, det är väl ingen konst. Det kan ju varenda människa göra. Förstår du mig? Nej, jag förstår nog inte riktigt skillnaden. När du köper fiskgratäng, då äter du upp den. Men när jag köper fiskgratäng, då visar jag upp den. Förstår du mig? För dig är fiskgratäng mat. Tills jag, konstnären, visar dig att det är konst. Och i det ögonblicket förvandlas det här banala paketet djupfryst fiskgratäng till en konstupplevelse för dig. Fjällen har fallit från dina ögon. Förstår du mig? Ah. Jo, men det luktar väldigt illa av det här paketet. Ska du göra det? Är lukten också en del av... Gör det det? Nej, det ska jag inte göra. Det gjorde inte förra veckan när jag köpte det. Förra veckan? Ja. Ja, då har det förmodligen tinat och ruttnat. Tinat och ruttnat, gör de det? Ja, det är klart. Om det inte ligger kallt så tinar det först och ruttnar sen. Vet folk om det? Ja. Herregud, det sa de inget om på skolan i Paris där jag gick. Jag vet inte om jag tycker att det här är någon konst. En rutten fiskgratäng. Men du kan väl inte ändra dig, förstår du det? Hur var det du sa? Det är betraktarens öga själva konstupplevelsen uppstår. Om jag inte betraktar det som någon konst, då är det inte någon konst alltså. Var det inte så du menar? Jo, kanske det, men... Och om jag inte betraktar dig som någon konstnär, så är du alltså inte någon konstnär heller. Eller hur? Nej, men så kan man inte göra. Det kan jag väl. Nej, men jag är konstnär. Det är väl ingen tvekan om den saken. Jag tycker inte du är någon konstnär. Men vänta, vad gör du? Vänta, stanna, hallå! Ja, det var trevligt att få komma hit och titta på detta, du. Men nu måste jag kila. Café Norrköpen börjar snart och ser du långa sportet ikväll också. Hej. Okay. 3,5 miljarder människor kan inte ha fel. Höjdpunkten i tv-utbudet är OS. Men däremellan... Vad gives oss stackars miljarder då? Nagelbiten, uppgivenhet, håglöshet. Nej, detta måste bekämpas. Se, den olympiska elden brinner och närmar sig oavbrutet sitt mål. Känn att trösten finns i ordspråket som inte bara Ny demokrati gjort till sitt. Den som reser på sig ser bättre och skymmer de som är bakom.